angrepp ett jubile med 10 Boris. Det blir strax tredje ytter när 5 Hicko vid Champagne kommer fram till positionen som heter gamla spåret. 500 meter efter 11,5. Jaha du Peter! Vad säger du om galoppen på Pixter? Ja, den var ju lite oväntad. Han har inte varit så jätteidrig på sistone, men han bara kastade sig i galopp. Han är ju faktiskt i fatt där bak, men det kostar ju såklart att springa i fatt sådär. Så att Mark Elias, som vi såg i första avdelningen, sitter ju verkligen på leken nu med superstil. Han har gjort så bra inledningen på karriären. 6 starter, aldrig sämre än 3 segrar, 2 andra platser och en tredje pris. 6 Pixter fortsätter invändigt. Det finns som 5 invändigt varvet efter kilometertiden igen, 16,3. Och han så galopperar nummer 5 Hicko vid Champagne. Vad handlar om Mark Elias är nöjd? Vilka vill du mer sortera in den kategorin? Jag tänkte säga att det var faktiskt André Eklund med Cocktailab som hade i andra utfallet. Och nu galopperar hans rygg, så det blev lite klivigt där. Just det, det är lite jättedjur som har positionen som 2 i andra spår. Lämna tredje. Ja. Jag fick dålig slam i hockey. Ja. Randemann är det, nummer 11, med Johan Ottersteiner. Kommer i bra fart. Hallå Mark, nu får du vakna. Om du vill ta emot nummer 11, Randemann är det. Nej, han tappade ledningen. Han tappade greppet. Om han var fräck i avledningen, så får han här. Ja, nu var han inte riktigt med. Han hade ju också fått lägga en del kraft i början på loppet, så kanske han inte vill göra den där 110-procentiga svaret mot Johan Ottersteiner, Randemann är det. Men det blev en lite oväntad förändring på loppet. Baket och fläkt av Johan Ottersteiner som skickade fram 11 Randemann är det som är i täten ut på sista bortre långsidan. Sedan som heter i andra spår, 4 Cocktailab som 2 i andra spår, med 10 Boris. 2000 meter passeras efter kilometertiden igen, 16,1. 2 invändigt i ett Super Steve, 3 på innen nummer 2 Yankee Eagle. På gång i tredje spår Jeppe Hjul med 10 Boris. Som 2 i andra spår, 8 Even William Sisu. In i slutkurvan, det är ledning för 11 Randemann är det, och egentligen är det väl bara en som kan följa riktigt bra, det är ändå med Super Steve. På väg ut ur slutkurvan, senast som tredje nummer 2 Yankee Eagle, 10 bonus har inget att ge, 9 Star Unique försöker längre ut i banan. Först in på upploppet kommer 11 Randemann är det, där bakom finns nummer 1 Super Steve, ut i andra spår, försöker utmana. Någon längd fram till 11 Randemann är det som alltjämt har övertag, 1 Super Steve. Finns dryga längre bakom och det är Ottersteiner som sätter pumpan och Peter tränar, sonen Johan styr in, Randemann är det till sig. Ja, vaknet av Johan såklart, och vi hyllade Mark efter det respektlösa på ett bra sätt och agerade ut i första avdelningen där han sov han bort ledningen eller? Där gjorde ju Johan Ottersteiner en tunnel som vi säger fokusfrån på Mark Elias, för det var lite, han var inte riktigt skärpt och med där Mark Elias, sen är det svårt att med hästen, men Johan såg det där och tog verkligen chansen. Sen såg han ju faktiskt väldigt fin ut över mål också. Alltså, jag tror han underskattade angreppet lite grann, Mark Elias. Vanligtvis i det läget av loppet, då är man ganska nöjd att hamna utvändigt. Men Johan bara fortsatte fram så där. Men det var ju på något sätt att det inte gjorde honom så mycket att släppa ledningen, trots att det bara var 1200 kvar. Hans häst aldrig startat på distansen, han är 3 år. Han hade sagt innan att han skulle kunna tänka sig att släppa till en bra rygg. Med kroppsspråket såg man att han blev överraskad.